Hej! Varsågoda för en bestående känslan varje måndag morgon. Det är måndag, det är dags för en vlogg. Hur mår ni? Jag är trött. Jag tror att jag är en väldigt trött person. Eller när jag vet att jag är en väldigt trött person, varför försöker jag vara ödmjuk? Och så för några månader sedan så fick jag veta att jag hade järnbrist. Jag var hos läkaren för att jag var fruktansvärt trött. Tog ett blodprov och fick veta att jag hade järnbrist. Och doktorn bara, du har järnbrist denna. Skulle du vilja ha lite järntabletter? Och jag bara, jättegärna. Ni vet den här semikolon D-smileyn? Jag använder den aldrig, men jag har bara insett att den är jag när jag ordvitsar. Men jag är inte bara en trött människa, utan jag är en tänkande människa. Jag filurar och funderar på saker hela tiden, och det försiggår så mycket här uppe som inte alltid kommer ut den här vägen. Och vissa saker kan jag sitta och fundera på hur länge som helst, och det tar inte slut. Liksom tankarna bara fortsätter som en lång jävla bajskorv när man är riktigt dålig i magen. Och andra gånger så får jag upp en mening i huvudet och så tänker jag lite på den. Och sen tänker jag inte på den mer. Och det är det jag tänkte prata mer om idag. Jag behöver helt enkelt vädra lite tankar som jag har haft, okej? Då kör vi. Min första tanke har uppstått i och med att jag har varit på ganska mycket spelningar på sistone. Och är du på en klubbspelning i Stockholm så är de väldigt ofta på ett ställe som heter Debaser. Debaser Strand, Debaser Medis och Debaser Slussen, tror jag. När jag kom till Stockholm och läste att så här, spelningen är på Debaser, då uttalade jag det Debaser. Debaser Strand, Debaser Slussen. För strand är ett svenskt ord och Slussen är ett svenskt ord och Medis är ett Stockholmsord som låter för jävligt. Och då är det väl inte mer logiskt att det ska uttalas Debaser. Och det kom det några stockholmare och skrattade så att de grät medan de tjöt. Ja men, det heter Debaser! Men inte nog med att det ska uttalas på ett engelskt sätt. Dessutom ska det uttalas på svengelska. Säger du Debaser så är du dum i huvudet, men säger du Debaser så försöker du för mycket. Det heter ju Debaser. Au, fuck. Ha, annars då? Och när vi ändå talar om gig och konserter och spelningar, har ni tänkt på det här? Vissa poplåtar låter ändå förvånansvärt bra som countrydansband. I live my day as if it was the last, I live my day as if there was no past, doing it all night, all summer, doing it the way I wanna. Jag har det. Countrydansband Christer Sjögren. Hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so I. Och när vi ändå snackar om låtar och musik, en annan sak som jag har tänkt för mycket på är det här med reggae-låtar. Inget fel på reggae överhuvudtaget, men mitt huvudbry slår till när jag sitter och lyssnar på en reggae-låt och någonting sånt här plötsligt sjungs. Hur funkar det när de skriver de texterna? Nej, jag ska nog ta skibli-dabli-bap. Jag kan liksom se dem där sitta i en ring, typ artisten, producenten, mixaren, jag kan inte musik, vilka som nu gör musik, I don't know. Och bara, vad ska vi sjunga om nu? Vet ni vad? Vi lägger till ett sånt här litet stycke där vi bara skriker omotiverade ord. Bra idé, jag har lite förslag här. Skobli-wap, dibbli-dapp. En annan sak jag har tänkt på är att jag har börjat föreläsa igen. Ja, jag föreläser, och ja, ni kan boka mig, finns en mailadress i beskrivningen. Och då föreläser jag om mens. Och lite om YouTube. Men det innebär att jag måste grotta ner mig som fan i all menskunskap som jag någonsin lärt mig. Och då, mina damer och herrar och allting däremellan, har jag kommit att tänka på det här. Mensskyddsreklam. Alltså, what is up? Här är en kort lista på saker som reklamen säger att jag borde göra när jag har mens. Springa på ängar, dansa på bussar, hoppa på barn. Nej. Och här är en kort lista på saker som min kropp vill göra när jag har mens. Alltså jag vet inte, jag har ingen aning vad jag gör. Alltså jag är exakt samma person som när jag inte har mens. Det är sant. Jag är ledsen, jag blir inte en lyckligare människa av att ha mens. Hallå? Du suger när du försöker döda dig själv, hör du det?
lägg av. En annan sak som jag tänkt på är typ när man tänker på framtiden och man bara shit, vi kommer typ inte kunna komma på fler saker för att vi har redan tänkt på jättemycket. Alltså det är så svårt att tänka sig någonting som man behöver som inte finns. Nej, fel! För vet ni vad? Vi har fortfarande sladdar. Ursäkta språket, men när i helvete ska vi börja leva i ett sladdlöst samhälle med saker som laddar sig själva? När man inte behöver sitta vid datorn och bara åh nej, 3% ninja mode och springa genom halva jävla huset för att hitta en sladdjävel som man gömt någonstans. Kan inte datorn bara ladda sig själv? Jag går fan och lägger mig varje kväll och sen när jag vaknar är jag fulladdad och det är inte så jävla svårt. Känns inte sladdar bara jävligt 2003? En annan sak jag tänkt på mycket är vad jag skulle välja om jag gjorde Fuck, Marry, Kill på I Just Want To Be Cool. Och det är sakerna som jag tänkt på den här veckan. Applåder till min hjärna. Vad har ni tänkt på sista tiden? Har ni tänkt på något kul? Skriv en liten kommentar. Till exempel nu, just nu tänker jag på att jag hatar lastbilen som kör utanför mitt fönster. Vilket jävla svin. Så får ni ta det vackert och så ses vi som vanligt nästa måndag. Hej då! Det hette ju The Baser.